De var rätt smarta ungarna där. Det stod först en unge på en raksträcka, så gjorde han så här. Då skulle man kasta ut cigaretter. Gjorde man inte det så stod det 25 unga längre ner med varsin sten och så bara haglade stenarna över bilarna. I förra avsnittet så tittade vi på Johnnys fina Ford Transcontinental från 1977. En likadan lastbil som han hade själv när han jobbade i Mellanöstern på 70- och 80-talet. Och idag ska vi höra lite grann hur det var att jobba i Mellanöstern. Hur kommer det sig att du började köra lastbil? Jag har kört lastbil sedan jag var 18 år och då fick jag trafikkort som det hette på dispens. För jag skulle hjälpa farsan, han hade ett litet åkeri. Och sen jobbade jag som bilmekaniker och sen blev farsan sjuk, det var 74. Då övertog jag bilarna, han hade 2 stycken, en Scania och en folkvagnsbuss. Sen körde jag det några år och sen följde jag med en god vän som heter Harry Hägg, tyvärr borta nu, till en resa till Bandar Abbas. Var ligger det någonstans? Det ligger längst ner i Iran ute vid Hormuzsundet. Det är nästan 1000 mil enkel väg. Och det var ju roligt tyckte jag och intressant. Jag tänkte det var ju som fan det här. Så då åkte jag hem och funderade vidare. Sen sålde jag lastbilen och det. Och började köra åt en åkare här i närheten i Torsås som heter Åke Johansson. Började köra åt honom på Österrike och sen körde jag åt honom ett slag och sen köpte jag en egen bil och fortsatte att köra Österrike och lite Frankrike faktiskt. Det fanns ju inte tillstånd för mig utan då fick jag ta färjan till Zeebrugge eller till Amsterdam. Det blev ju dålig förtjänst men jag gjorde det mest för att köra några resor för att se hur det inte var där på den sidan. Men jag trivdes mer på östsidan så jag fortsatte att köra öst. Och sen så började jag köra Mellanöstern. Första resan tror jag gick till Bagdad, ja det gjorde den. Det var ju som det var. Jag kan ta en parentes där, när jag kom till Paris, jag hade aldrig varit i Paris överhuvudtaget, jag hade aldrig varit någonstans, i Danmark hade jag varit. Och sen resan med Harry ner till Bandar Abbas. Då tänkte jag det att jag skulle lossa mitt inne i centrala Paris på ett ställe hade jag fått besked om. Jag hade bara adressen där, Rue President Wilson hette det, kommer jag ihåg. Tänkte jag får nog köpa en karta. Så jag var inne på ett tankställe där och fick tag i en karta och så kom det en kille som såg ut som han körde en svensk bil som stod utanför. En ASG-bil. Så jag sa till honom, nu det svenska det är, sa han. Du, sa jag har aldrig varit här förut. Hur tar man sig i Paris? Jag ska till något som heter Rue President Wilson. Jag vet inte vad du ska ta vägen pojkfan, sa han, så kan du lika gärna åka hem. Ja, tack för det, så jag. Det var ju klara besked. Men på öst, där svarade man aldrig så. Jag skulle första gången ner till Bagdad och jag hade inte en susning om någonting. Och jag frågade en kille, du ska också till Bagdad va? Jag ska det, sa han. Kan du förklara lite grann för mig? Ja men vad fan, sa han, du kan hänga på mig. Ja men du kanske har mer bråttom med mig för jag hittar ju inte. Jag har inte mer bråttom med dig, sa han. Häng på mig, det är lättare att förklara. Och på den vägen var det på den sidan. Alla hjälpte, alla fantastiskt ställde upp för varandra. Och jag trivdes på den sidan faktiskt. Faktiskt trivdes jag rätt bra bitvis med araberna också. Ibland så gick det si och ibland så gick det så. Det var ett helt annat system där nere, både körning och allting. Men jag körde där väl i 4-5 år. Vad körde du för varor då? Ja, det är allt. Jag har haft älgar hos kronmull till Bagdad, till Saddams. Han köpte kungspalmer ifrån Florida, tror jag han importerade dem ifrån, för de var fina och stora. Och då körde jag ner ett helt trailerlast med älgar hos kronmull som de skulle planteras i. Och det var rätt intressant, för när de planterade de där palmerna så stod det en gubbe med sånt där lantmäteriinstrument och de andra de baxade de där stora palmerna med maskiner och grejer. Så jag sa, vad fan håller ni på med? Ja, du vet, han har fått för sig nu, han som sköter om det här, att de ska ha samma böjning allihopa. De får inte stå lite huller utan det ska se fint ut. Ja, okej. Byggmaterial var ju den stora grejen, för de byggde enormt där nere. Jag har varit i de mest fantastiska palats. Mitt ute i öknen ligger det ett sagopalats.
Där har jag varit med sådana nytillverkade antika möbler. Och du kom innanför murarna, det var springbrunnar och det var små bäckar och det var palmer och det var ta mig fan hur flott som helst. Och ibland så det hände någon gång att man fick gå in och titta och det var marmor och det var, det var så fint och guldkranar och det ena. Så det var roligt många gånger faktiskt. Jobbigt men intressant. Jag vill väl inte göra det en gång till men jag vill nog inte ha det ogjort, det vill jag inte. Varför köpte du en Ford? Jag tyckte det var intressant. Fordarna hade ju kommit då, de kom ju ut i Sverige runt 75. Så jag var i Gislaved och tittade på en där faktiskt. Många sa ju köp inte en sån, det blir bara fan problem. Om man jämför priset vad jag skulle gett för en Scania eller Volvo boggiebil så var ju det väldigt attraktivt med Forden. Och jag tänkte, vad fan det kan inte mer än gå till helvete så det var bara att handla den. Och jag fick ju garantier och så, det var ju en hel del som gick sönder i början men jag fick det lagat också på garantin. Och jag har aldrig blivit stående med Forden någonstans, den har gått sönder både här och där men det som inte har gått lagat så har det gått att ta sig hem och få det lagat. De sålde väl bra i Sverige ett slag, många försökte men det blev ju den här osynkade växellådan, det var ju inte många som var bekant med den och det var många som inte gav sig tid att lära sig den. Du har ju en kopplingspedal och den får du behandla med respekt för att från topp till halva kopplingen, där frikopplar den. Trycker du den längre ner så aktiverar du 3 stycken armar som stannar dreven i växellådan. Och det är ju väldigt lätt att trampa förbi det när man tänker sig att man ska frikoppla ner med pedalen i botten. Och då går den sönder armarna där och då har du det problemet när du ska lägga i växel från stillastående. Då kan du inte stanna dreven. Då rasslar det illa när du lägger i växel. Det är fulla växellåda, itom fulla osynkad låda. Det är den stora fulla lådan. Kallar det 13-växlar, det beror på hur man räknar. Men det är en bra växellåda, den är väldigt stryktålig och det är motorn också. Bakaxeln är en Rockwell, det är amerikanska grejer rätt igenom. Ramen är superstark. Bromsarna är väl ett kapitel för sig. Det är ju inte vanliga bromsar på det är ett annat system. Boggien är dansk, där är vanligt bromssystem på dem. Den var ju synnerligen bra den gamla Forden. Det var ju den högsta utväxlingen på den. Den gjorde... Ja, jag vet inte riktigt hur fort den gjorde för mätaren går bara till 125. Jag blev tagen i en radarkontroll i Östtyskland i 142. Det var ju inte så bra tyckte de. Men då sa jag till honom att det var ju tur jag inte hade full gas då. Det var en norrman som hade med samma utväxling, en tvåaxling. Han blev tagen i Österrike i 155 i radarkontroll men då rök han i finkan. Så de gick väldigt fort med den utväxlingen. Denna jag har nu den är väl växlad till 130 ungefär. Nu är det inte så ofta man kan köra så fort med en lastbil, särskilt inte med last. Men vi körde ju många mil tomma nerifrån Mellanöstern och bitvis var det ju rätt fina vägar. Så då fick du ju rulla. Men sålde Ford bra då nere i Mellanöstern? Nej, Ford den var ju förbjuden i Mellanöstern för att Fordbilar fick ju inte vara i Saudiarabien för de hade för sig det var väl någonting med Israel att göra. Så vi fick ju döpa om Fordarna och ta väck Fordmärkena och så hette den Transcontinental bara. Och jag fick till och med Länsstyrelsen här i Kalmar, de ändrade faktiskt instrumentet. De tog väck Ford och jag fick nya instrument där det stod Transcontinental. När jag tittar i fronten på den här så ser det ut som att den ska ut i krig. Jag hade inte någon på min gamla, jag hade tillverkat men jag satte aldrig dit. Men de kastade ju sten ungarna där nere i bergen i Turkiet, något vansinnigt. De var rätt smarta ungarna där. Det stod först en unge på en raksträcka så gjorde han så här. Då skulle man kasta ut cigaretter. Gjorde man inte det så stod det 25 unga längre ner med varsin sten och så bara haglade stenarna över bilarna. Så många blev av med sina rutor. Och sen var det väldigt mycket stenskott på de här dåliga vägarna i Östeuropa för bitvis var ju vägarna rena katastrofen. Så de där satt jag på mest på skoj. Vi säger ner till Ankara, Istanbul kan vi säga. Sen var det ju mer jobbigt, kom över Bosporen ut på Asiensidan. Där började ju tivolit då alla körde som galningar och det tutades och gapades och skreks. Man var ju rent förskräckt först men sen föll man ju in i det där, det var ju rätt kul.
Turkiet hade ju många varnat mig för, men jag upplevde aldrig något problem i Turkiet. Tvärtom, otroligt vänliga och hjälpsamma människor. Duktiga mekaniker, fantastiska människor som kunde tillverka en jumbojet av en plåtbit om man ville det. Det är helt otroligt, jag har aldrig varit med maken. Polis och myndighetspersoner, det var ju en annan sak. De är lika besvärliga överallt. Men som själva körningen, mycket dåliga vägar var det ju naturligtvis. Vintertid kunde vara nog så besvärligt, insnöade och jävliga. Snökedja i flera dagar. Men den goda kamratskapen vi hade chaufförerna emellan, och det gällde vilket land du än kom ifrån. Alla hjälpte alla där, för det var ingen som visste nästa gång är det min tur att behöva hjälp. På det sättet längtar jag tillbaka till den tiden, för samhället som det har blivit idag har blivit väldigt hårt med hjälpsamhet. Så där ingen har tid, alla har fullt upp med sig själva. Liksom det var ju inte som nu ska du köra dit och det ska gå väldigt snabbt, du måste vara där då och då. Jag menar, vi skulle kanske till Riyadh eller till Dammam eller till Bagdad. Riyadh körde vi väldigt mycket till, det var en stor stad, huvudstaden i Saudiarabien. Det var ju så långa resor så ibland körde man på bra och ibland så stannade man på något trevligt ställe en dag eller två, kanske 3 om det bar sig väl. Sen fick man ju pinna på lite grann, men det var inte som nu, att nu ska du köra dina 9 timmar och 10 ibland och det fan tar det ifall du gör något annat. Utan du körde när du var pigg och sov när du var trött, så åt när du var hungrig. Om en resa tog 30 dagar eller 35 dagar, det var väl inte någon som brydde sig om det. Det var så mycket problem med tullar och sådär, där köer vid gränser och så det var ingen som visste hur lång tid det kunde ta. Tullarna i Saudiarabien, det kunde gå snabbt, det tar ett par, 3 dagar, det kunde ta 2 veckor, 3 veckor också om det var det. Det var ingenting med det. Längsta kön jag har stått i, det var nog när de körde hårdast in till Bagdad med byggmaterial. Det kom cementbilar från Turkiet. Den var 6,5 mil till gränsen när jag stannade i kön. Det tog 7 dygn. Jäklar. Kom jag mitt i stimmet. Men det var ingen fara med det. De var business-minded turkarna. De gick där längs kön, ungar, de sålde te och de sålde ägg och de sålde bröd och de sålde ta med fan vad du ville ha, det fixade de fram. Och kön rullade ju sakta hela dygnen då, så man fick ju vara med. Men man blir ju trött naturligtvis, men det löste vi. Vi brukade köra då i alla fall 2 ihop. Så då band du med ett tunt snöre upp grillen på den bakersta bilen, och sen när den främsta bilen, när de ryckte fram, då körde han och då gick ju snöret av och grillen for ner med en jävla smäll, då vaknade man. Varför har du de där grejerna på rutan här? Ja, det var speditörerna. Det var när du kom från Jordan genom ingenmansland, kom till Saudiarabien. Ja. Han hette Modaifer, den speditören jag anlitade där, Mohammed Modaifer. Och sen i Jordan, där brukar jag anlita något som heter Jordan Transit, eller som den på den andra sidan, Jordan Establishment för Transit, Mohammed El Khatib. Han brukade jag anlita där. Det var ju omöjligt att göra papperna själva, det fick man ju ha proffs till att göra, för att de krånglade till det något så förbannat, de där människorna, så det liknar inte någonting. Det står på ryska Johnny Nilsson Sweden, och sen så står det på arabiska Johnny Nilsson Sweden. Då står det ju från det hållet, Johnny Nilsson Sweden. Och där står det Johnny Nilsson Sweden. Det ska stå Johnny Nilsson Sweden där, om de inte har lurat med den som har gjort den. För att jag vet, de textade ju bilarna, ungarna där nere i Syrien åt oss. Och det var en kille, han hette Johan. Han prutade med dem och bråkade med dem, så de textade till slut åt honom. Och sen så skrattade alla andra araber, så fick jag reda på det stod Snåle Johan istället. Ja, det är ju jätteroligt. Ja, så man vet ju inte riktigt, vi kan ju inte läsa det själva, så man får ju lita på vad de säger. Det är dieseltankar, vi hade ju trailarna extra utrustade med dieseltankar, för vi köpte ju diesel där det var billigt. I Saudiarabien gick den på, jag tror det var mellan 10-11 öre upp till 14-15 öre litern. Så på min gamla hade jag faktiskt, de rymmer 600 liter styck de där. Men på min gamla trailer hade jag en 1000 liters tank här. Och sen hade jag en 600 i mitten, en 600 på den sidan och en 600 rakt över här. Och sen bilen. Så jag hade 3400 liter diesel på den. Så det kommer man ju en bit på. En bra smäll också om man krockar, hör du? Ja,
De där tankarna blev förbjudna sen i Saudiarabien för att de hade ju sina kontroller där och tankarna de fick för sig rätt ofta faktiskt att de tog fram en gassvets i gränsen och så skar de en trekant och böjde upp och tittade som man inte hade någonting i där. För det fanns ju en del försigkommande individer som smugglade dit sprit och sådär. Och det var ju bara det att det var ju en grek, han hade åkt färjan över till Syrien och sen varit nere i Saudiarabien och lossat. Och då hade han ju tankat bensin istället för diesel. Och sen hem till Grekland och kränga bensinen och sen på med ett nytt lass över till Saudi igen. Och då var ju tanken tom. Så de satte ju gasen i den, men den var ju fortfarande ånger. Så den exploderade den tanken, så det rök väl med tullaren och han jobbaren som skar. De strök väl med i explosionen där. Men du vet, en sån 600 liter full med bensinånga, det blir en bra smäll. De började med att göra kontrollen när de gick ut till Saudiarabien. Då kollade de ju då. Och sen så var det ju som de sa, massutkontroll. Jaha. Då fick man köra fram till en gammal gubbe som satt och häckade vid ett skjul. Och jämte det skjulet, där var en hel sjö med diesel. Alltså det såg förskräckligt ut. Har du diesel, undrade han? Nej, jag har inte. Där får vi kontrollera. Så var han ju framme då och kontrade. Ja, många förchansade ju då. Det gjorde vi ju allihopa förresten. Och hade ju fullt med diesel. Då fick man ju bara öppna kranen och ta väck slangen och släppa dieseln rätt ut där du stod. Och det såg ju ut där. Det var ju tusentals liter diesel som fröt kring. Jag sa till han en gång, den där gubben, han kunde lite tyska ord. Så sa jag det är ju inte bra att göra så här. Varför det, tyckte han. Det var väl bra. Ja, men det ser ju inte bra ut. När det gör väl ingenting, där rinner ner igen så pumpar vi upp det igen så köper ni det igen. Så han, det är ju fina affärer. Ja, jo tack. Han var helt allvarlig, det trodde han. Det snackar om miljöförstörelse, hur det så ut. Jag kan ju tänka dig det. Hundratals lastbilar har slängt ut diesel där, bara precis där de står. Men jag måste säga det att ibland, nu när jag tänker tillbaks, helt vanliga killar som har gått ut skolan 8 år, kan bara dålig svenska faktiskt, sätta sig i en lastbil och köra 1000 mil till en destinationsort som de inte har en susning om var fan den ligger överhuvudtaget. Det var någon som startade en sida på Facebook så vi kunde hålla kontakt, alla gamla gubbar. För vi är ju spridda för vinden idag. Någon bor i Thailand, ja någon, det är flera stycken. Och någon bor i Amerika och det bor några i Tyskland och även i Italien. Och jag tror till och med någon bor i Vietnam. Så vi kom ju samman där och började skriva lite grann om gamla minnen och så. Teddy Grek och jag, vi skrev ju lite grann om gamla resor. Och det blev ju rätt mycket. Så var det någon som läste det där och sa det där skulle ju sättas ihop till en bok. Så blev det den boken Sailors on Wheels. Vi har ju engelska titel, det var ju flott men det var ju jobbigt skriven på engelska så det fick räcka med titeln. Och den boken är faktiskt ärligt skriven. Många tror ju det är bluff och förbannad dikt alltihop och det kan jag mycket väl förstå för det är ju inte normala händelser. Och många gånger så har vi ju dragit ihop ett par olika händelser till samma resa bara för man kan inte hålla på i det oändliga. Och den är ju synnerligen välredigerad och censurerad utav alla våra gamla vänner som har varit med på den tiden. För det går inte att komma med några lögner där, det genomskådar de direkt. Så jag vill säga som Göran Persson sa, säg alltid sanningen men du behöver inte säga hela sanningen. Vilken fantastisk lastbil och trailer för den delen, vilket jobb ni har gjort. Ja, det har varit mycket arbete, det sticker jag inte under stolen men det är som jag har sagt hela tiden att den hjälpen jag har fått, det är mycket, mycket mer än vad man kan begära av gamla vänner. Det har ju också blivit resultat som vi kan ha glädje av allihopa. Ja, men jag hoppas få se det ut efter vägen då. Ja, det tycker jag. Vi får väl hålla kontakten för det. Jag tycker du ska följa med, det vore trevligt. Du finner säkert utbyte också för att det är inga vanliga människor du träffar, det är mycket speciella människor. Ja, vi får väl säga på återseende då. Tack så mycket. Ja, hej på det. Hej, hej.